plats istället. Två personer, fyllt en hel. Och alltså 10 000 miljoner gånger tack till fordonsbolaget, så det vet jag jobbat med många år förut. Där vi köpte våra två första bilar. Som har varit snälla nog, det är tidigt på morgonen kan jag säga, knappt prata. Som har varit snälla nog. För att de har varit snälla nog att låna ut den här bilen till oss nu när vi ska upp till Åre och göra Vilmas första svänga för säsongen. Vi har med julklappar och allt möjligt för att vi kommer att fira jul tillsammans. Vi får fira det i Åre istället. På Copper Hill, det är inte så jävla dumt det heller. Så nu ska vi rulla 7 timmars bil i denna med röd inredning till Åre. Det här är nice. Copper, 520 km bort. Ska vi se hur lång tid det tar nu då. Inga köer hoppas vi på. Vi är klara. Kör försiktigt. Ja, det ska vi göra. Kör försiktigt. 7 timmar och 10 minuter utan stopp. Det är så jäkla kallt ute så jag satte igång ropvärmen till oss båda och bilen har rattvärme. Det är fantastiskt. Alltså, nu är jag redo. Kolla smileysen där. Jäklar. Jag tror inte de har tänkt på att det har blivit en smileys. Men det ser fantastiskt kul ut. Tror du inte? Nej. Tror du det? Ja. Eller? Jag vet inte. Det är ju till och med näsa på den liksom. Där mot Copper Hill och Åre. Känner mig som en riktig råtta nu när folk kör in till stan och de ska börja sina jobb idag och vi är på väg till Åre. Så jag känner mig så jävla taskig. Men jag är så oerhört tacksam för att kunna sitta här i bilen på väg till Åre nu och fira jul med dig innan julen. Den här veckan har varit kaos i mitt huvud för att jag släppte idag merch släpp nummer 2 som också sålde slut på, hoodiesarna sålde slut på 10 minuter denna gången. Svarta t-shirten typ på en timme och den gröna sålde slut i alla storlekar efter några timmar och en storlek kvar just nu, så bara en kvar. Så att jag har haft väldigt mycket i huvudet. Samtidigt som jag liksom så här har velat, jag har ganska stora projekt på gång jobbmässigt. Och den här resan som ska göras och sen så direkt när vi kommer hem från den här resan så ska jag iväg till Österrike. Så det är bara så här, det är väldigt mycket i mitt huvud just nu. Så det är kaos. När jag egentligen bara borde njuta för att vi är på väg till världens bästa ställe, vi ska ha världens bästa tid. Så det är bara så här, det är kaos i mitt huvud. Alltså, fråga Vilma, de är i min närhet liksom. Ja, det har varit sjukt men du har ju haft så konstigt. Men det är jobbigt. Ja, det är jobbigt. Där ligger ju fordonsbolaget dit de ska snart. 2024. Fint det. Ja, det är jävligt coolt. Vi ska kika förbi den och lämna tillbaka den här bilen. Så det blir väl nästa video så ska ni få en liten exklusiv preview på hur det kommer se ut. Det är roligt att vi har kört i en timme och det ser ut som att vi är uppe i Åre redan. Jag måste bara svänga in och tanka. Vi är nere på reserven här. 32 km kvar, det kommer vi inte till Åre på. Alltså jävlar, det är nice med det här röda inuti. Alltså konstigt nog tycker jag det. Det känns inte som min grej, men fan, det är så nice. Dock vet jag inte var den här macken ligger. Det står skyltat Prim, kaffe och korv här. Macken munkar på 2 minuter. Skojar du? Det här var ju riktig flopp. Då kan man skylta på motorvägen till Max som ligger så här långt av. Nu är vi inne i Månkarbo. Är det någon av er som kollar som varit i Månkarbo? Shoutout Månkarbo. Mysigt. Ja, men var ligger den här macken liksom? Alltså. What? Här ser jag en mackskylt. Kolla här! Oj. Här ska man tanka i Månkarbo. Nu snackar vi. Jag vet inte varför, det känns som att vi är typ så här i första bilen här sen 1960. Jag tänkte exakt på så här. Svinga massor. Liksom. Ja, verkligen. Kolla där står han. Pilla på sjufärtin liksom. Det. Alltså, fan, vad charmigt. Kolla, när man är i Månkarbo. Nej, men Månkarbo. Det är hit man ska flytta ju. Då går rådjuren vilda och kingen mäckar bil. Och... Det finns ingenting att vara mindre sugen på än att stanna nu. Hoppa ut ur bilen när det blir kall. Det var så varmt skönt här inne. Jag stannar här. Du gör det. Okej. Okay. Hejdå.
fortsätta resan mot Copper Hill Mountain Lodge. Det var länge sedan du och jag körde roadtrip i en bil som inte är låg och låter mycket. Vad fan, de tre senaste bilarna har varit sportbilar. Okej, vad vill du ha? Burger King eller Max? Max. Max. Var det ens en fråga? Burger King? Det var en fråga! Vad är alltså, det för frågor? Kontrast till när vi körde upp förra gången. Oj, kolla, det här är coolt. Den eviga väntan. Jag längtar så mycket upp så jag vill bara kasta i mig maten och upp och spa och fira jul idag. Det är så gött att vi ska fira jul idag. Ser de här? Men när de ser det här är det typ jul om några. Ja, det är sant. Och när vi spelar in detta då är det 2 veckor kvar. Ja. Det är 7 december idag. Ja. 3. Kolla här, jag kan inte låta bli. Så fort står limited på någonting, då ska jag ha det. Limited. Någon jalapeno. Cheese, burgare typ. De kommer så här, de brukar vara. Det känns som att vi sitter och käkar i en skidbacke. Någon har glömt att sätta igång värmen här igen. Ja. Oh. Istid. Det är jättekallt. Kom här. Vi ska se. Oh, jävlar vad starkt. Där. Man hade inte snurrat in på jalapenos i denna. Är det det? Mm. Vill ni ha hetta så är denna bra. Du är lite mesig. Ja, ja. Shit. Nu är nästa mission, för där finns bara en OQ8 utan bemanning. Så nästa mission är att hitta lussebullar, för det är så jävla sugen på. Om det ändå är julafton idag så kan vi leta upp det. Kolla här, det här är alltid bra att ha när man ska köra roadtrips. Färdkost. Fylla på med grejer hemma, nu ser jag här. Så bra grejer! Oh! Vi har valt att köra inlandsvägen. Vi tuffar på här. 2 timmar och 40 minuter kvar. Den här Cayennen går ju som ett jäkla tåg alltså. Ja, men jätteskönt. Jävlar, han kör rally. Mötte de där, han hade garanterat bra dubbdäck, hoppas jag. För att det är liksom, man skulle nästan behöva skidgoggles på sig nu för att få lite kontrast i det här. Eller andra glasögon, för att det är så vitt. Ja, 2 timmar och 40 minuter kvar, vi kommer fram klockan 4. Det är helt perfekt så vi hinner spara och vila upp oss inför morgondagens skidåkning. Det ser ut som att det ska vara strålande solsken imorgon. Mm. Så jävla gött, alltså jag är riktigt taggad. Ja, det är halt. Det lät så mycket, men det är halt. All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. From what I can tell, I've done more good deeds than I've told lies. I can only hope that Santa Claus and Du, det här är nog det sjukaste rummet. Alltså vi har varit här nu 4 gånger. Copper Hill, bästa hotellet i Åre, utan tvekan. De här rummen har jag sett på bild på internet. Du vet det där intranätet som man kan surfa på ibland. Det här är helt sjukt, vi har liksom fönster på båda hållen. Jag vet inte om man kan se, men det är liksom träd här. Jag tänker inte öppna fönstret och visa er, men frågan är imorgon man kan... kommer man se. Imorgon ser man det. Men jag tänker att om man går nära här så kanske ni kan se lite smått. Kolla, vi har utsikt på båda hållen. Jävlar, och här är en balkong. Där sitter vi inte på när det är minus 20. Jaha, det är inte ens. Åh, jävlar. Ja, det där är sjukt. Badkar med utsikt. Alltså, skojar du? Och sen har vi utsikt hitåt också. Förra året hade vi bara denna utsikten hitåt. Och till och med den är helt galen, för du får soluppgången här tror jag. Wow, och sen får du solnedgången där nu. Det här är så jävla vilket rum. Ja, det ska bli jäkligt gött att fira lite jul här idag. Ja, vi hoppa ner i badkaret sen, och sen har vi spat där nere vid bastu. Och frukt. Och frukt!
Jag har käften full av godis. Vi ska fira jul för oss själva faktiskt. Så vi hoppar in i morgondagen. Där det ska vara strålande sol och vi ska åka skidor hela dagen. Och möta upp gamla rävar som bor här i Åre. Så vi hoppar in i morgondagen. Sluta snacka. Kallt. Minus 26, Fimma. 26,5. Jag vet inte om du kan se där. Minus 26,5. Alltså jag vill faktiskt typ sitta kvar i bil. 26,5 är inte jättevarmt. Jag kör faktiskt ullunderställ, ryggskydd, tjocktröja typ. Och sen dunjacka. För att förhoppningsvis inte frysa så mycket. Har vi lite tur så är det så här infusion. Det kallas någonting när det blir varmare desto högre upp man kommer. Så vi håller tummarna att det är varmare där uppe. För jag tror skrutan är öppen idag. Och jag har aldrig hela mitt liv åkt skidor uppe på skrutan så här tidigt på året. Nej, det är helt sjukt. Det är galet. Ja, det var inte. Fan vad nice. Slipper du frysa ihjäl. Helt fel märke på skidpedal då. Jag hittar inte mitt igen. Jag får tränga in den. Ett stycke. Lite repad skida. Det funkar skitbra i sälen ju. Trots att jag inte har riktigt tagit hand om den här. Vi har railat och grejer med den här. Och åkt när det var alldeles för lite snö. Det är sånt som händer. Det är klassiska vintrarna de senaste 4 åren. De har fått göra så. Nu behöver man inte det längre. För nu är det så jävla mycket snö tydligen. Någonting har hänt i världen och jag gillar det. Jag vet inte hur mycket det hjälper, men jag har haft pexorna i sätet med rumpvärmen igång för att de ska hålla värmen lite. Men jag tror att redan nu när jag tar ut dem så är de typ minus. Alltså 27 grader kallt. Det är inte ofta det är så kallt. Och inga strumpvärmare idag heller. Istid i sätet eller? Ja. Vad kallt. Sittliftspremiär mina damer och herrar i Åre med min lilla älskling. No. Så gött. Känns lite som att vi åker skidor på Antarktis. Ja. Men det är ganska coolt att åka skidor på Antarktis. De här ska jag bara låta dem vara. Ja, de kan ligga där. Vill vi ta en krok i den andra dagen? Det är sjukt ut. Här! Ja. Här parkerar jag för resten av dagen. Ja, jag tror också jag gör. Jag ska säga att det är ett under om den här kameran inte dör typ om 2 sekunder. För att det är inte varmt i alla fall. Första svängen av säsongen! Vi är helt själva i backen typ. Vi är själva i backen och det är riktigt bra i backen. Helt totalt. Alltså wow. Jag har aldrig i hela mitt liv, jag har bott i Åre, jag har aldrig varit med om så här bra premiär. Någonsin. Det är galet. Snyggt! Det här är sjukt skönt. Så här är varmt. Sen när man kommer ner och snöknålsröken vill man. Let's go!
Hur känns vad det? Vad dålig jag känner mig idag. Känner du dålig? Ja. Men det är... Alltså jag känner mig helt slut. Stel i allting så vill jag åka som man brukar åka mitt under vintern. Men vi kör på. Men visst är det jäkligt bra i backen. Ja, det är helt galet bra. Jag tror därför också jag vill åka på en nivå som jag inte borde åka på. Nej. Nu är det brant och nice. A slippery slope, it's not enough to please your pretty Caroline. Oh, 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 stone cold starter. She was a winner, started working at the night. Oh, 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 senses of her mind. To count your blessings, cause it's tally fair, tally fair. Put you down, they leave you dead, don't make them scared. Yeah, that's the ugly truth. How they come. Det var som att åka bakom en kulspruta. De här små kockorna bara... Men det där var coolt. Det där var riktigt coolt. Alltså, jag kan inte tro att det här är början av december. Ja, jag tror... Ja, varför är det ganska sjukt här, tror jag. I verkligheten är det... Det känns som att vi är en sagovärld. Wow. Det är helt... Det glittrar liksom. Vilket väder vi har att göra. Minus 20, det känns som att det är okej att åka in och ta kaffe eller lunch redan nu. Det är väldigt bra. Få upp värme lite. Ja, det är bra. It's ice, ice. Oj, oh, bästa bordet. Möjligt, tror jag. Ja, det här är nice. Jag är 38 minus grader på mina fötter. Tydligen han som jobbar sa att det var minus 31 i morse. Vi hade bara minus 27. Kämpa med för det här är inte hälsosamt. Det är helt borta. Det är inte bra nu. Jag känner inte att det håller mina tråd. Riktigt. De är helt borta. Det här är min absoluta favoritmat här i backen. Vi ska se. Det ser faktiskt riktigt bra ut. Var den bra? Hon kan sin grej igen. Mm. Den är jävligt nice. Jag måste smaka på den. La gondola. 10 av 10 som vanligt. Och så den här utsikten. Helt jäkligt osvar. Gubbsvänga. Bästa klippet någonsin. Fan. Du åker alltså 300 meter framför mig. Men jag tänkte jag försökte vänta in dig. Det gjorde du inte. Okej. Okay. Men det är brant där eftersom det är svårt att hänga på. Okay. Vi kanske ska hålla oss till de gröna backarna. Oh, Så var det här. Hey.
jobbar här. Visst. Jag är på skidor. Ja, jag stavar tänkte jag. Ja. Jag kan prata skidor också. Lyssna. Ja, det skulle till en snö imorgon. Alltså, jag kan säga en sak till alla er som har en resa. Oh, vad kolla här. Det är nice att komma till igen. Det är för alla er som har en resa. Åka till Åre. Nyår, jul eller så här. Alltså, fan, det kommer vara typ det bästa nyår och jul någonsin. Om det inte ösregnar i typ en vecka. För att det är så mycket snö så att jag aldrig varit med något liknande. Synd att inte toppen var öppen. Hoppas innerligt att den öppnar till imorgon alltså. Mot spart. Jag funderar på om vi ska göra så här, Vilma. Att vi avslutar dagens video här vid en riktigt frostig Cayenne. Och så säger jag som så att vi ses om några dagar igen i en ny video härifrån. Och då får ni se på spa och allting. För ni... Spa. Det är det enda ni får se. Spa. Ingen skidåkning i nästa video. Det blir bara spa.